mitt ljud är, jag hör knappt dig alltså, så högt är det. Men sänk ljudet då innan. Men hur, jag kan inte sänka. Hur går det till exempel? Va? Jag kan inte sänka ljudet, jag får inte upp någon settings. Nu ska vi collecta gold, ta kort på någon grej. Du har typ L på, tror jag det är standard, men jag ändrar mig inte J. Mumin, ja. Mumin. Vi tar kort på. Det var han. Okej. Jag är ju rädd att han kommer fan. Fick vi någonting? Du ska man ska ju lyssna efter typ Everens och skit. Såhär footsteps och grejer. Hör du någon? Jag tror vi måste hitta två såna här spaker och dra i dem samtidigt. Och här är dörren ju. Här ska vi välja rätt. Väljer vi rätt här så öppnas det. Det är fälla tror jag. Hör du inte det? Nej. Vi måste hitta den andra spaken. Så måste vi dra i spakarna samtidigt så öppnas en gate, tror jag. Hör du pulsen? Jo. Här kan man inte gå över, här är det såna här hidden spikes i golvet. Ser du? Hur vet du det då? Nu ser det här. Va? Du ser ju små hål i backen. Här ser jag ingenting faktiskt. Det är små spikes i backen här, man måste typ ha metalldetektor för att komma över. Ficka. Ja, oh, det kommer spiriten här tror jag. Man kan ta damage och grejer, jag tror man kan ta damage 3 gånger på is. Innan man dör. Ja. Gul. Det är det vi ska ha. Ja, för, kan du också plocka dem? Ja, det är kär. Lugkär. Jag trodde vi delade på det bara när någon plockar upp det så får båda. Han går i cirkel. Kan man springa hur länge som helst? Ja, jag tror det är unlimited sprint. Fan, går i cirklar alltså. Var det här spaken vi hittade förut? Eller hittade vi? Vi hittade en annan spak va? Vad var den? Den var mycket. Jag går och kollar. Den är i mitten. Det går på tid också, vet. Sen om man är ner för länge så stängs det igen. Jaha, vad blir det här? Här, hör du. Kom här. Här, jag trycker på den här, du går till den här. Här är den andra spaken. Ja, är den där borta? Jag tror det. Ja. Räkna ner. Ja, det är spiriten nu. Okay. Säg till. 3, 2, 1, 2. Öppna den så. Jag vet inte. Jo. Den öppnade den så. Det är här. Det ska vara typ en liten grind som ska öppnas typ. Jag har inte hittat den här nu. Han går i cirklar alltså. Oh, han är på mig. Här har vi inte varit. Ja, nej, vi öppnar den inte. Här är gaten. Nej, det ska vi inte ta kort på. Här ska vi ta kort. Vad ska vi in här? Ja, det finns pengar där inne. Jag fick inte den bilden, för jag vet inte. Har du några kort? Jag har inga kort kvar i min kamera. Ja, tre stycken. Du ska ta kort på handen där inne, du måste sikta på han tror jag. Sikta på skelettet och ta kort. Du måste ha typ vita pricken på skelettet. Fick vi det? Jag fick det bild på. Ja, fick jag. Ska vi ta kort på treasure med det när vi kommer in till 2? Jag går och drar en annan spak. Här. Vad fan, är spaken precis? Det var den här vi drog. Det var den jag drog.
Dra i den där som är på andra sidan. Eller? Var? Jo här, det är ju fan den där med. Men det var ju den jag drog. Ja, men dra igen. Var det rätt eller? Nej, det är fel. Är det fel? Jag var spak. Räkna ner igen då. Vad fan är det? Ja. 3, 2, 1, 2. Det är fel spak här. Vi har inte fått någon evidence än så det är ju... Vad var det? Va? Pratar du in-game där? Ja, jag tror det. Jag tror jag råkade. Var det som... Var det som... Bra? Ja. Hur fan kan vi inte ha fått något evidence? Jag fattar. Men det fattas en guldhög också. Han är här. Han ser ut som en... Typ en shadow. Va? Ja, han är en shadow tills vi öppnar hans tomb. Då blir han typ physical, vad heter det? Fysisk form. Det är då man kan dö. Har du fått något evidence eller har han blåst ut din torch eller någonting? Eller fått på med lite ljus? Jag har inte hört något även ens alls. Jo, där blåste han ut. Extinguish. Det är så jävla så. Det här är exakt så pass. Där, vad var det? Lät som någonting. Destruction. Voices. Ja, destruction. Här är den andra spaken. Vi testar att dra i den andra spaken då. Jag står här. Testa båda spakarna. Räkna nu. Ja. 3, 2, 1, nu. Öppnar det sen? Ja. Då testar vi den andra. Är du med? Ja. 3, 2, 1, nu. Vi har inte varit åt det här. Jag har inte varit här. Jag får en till spark. Men kan man inte gå? Alltså, så man ska samla några jävla bevis här också. När du får bevis så ska du välja rätt. Och sen öppna tuben och sno hans relik. Och akta dig för så han inte tar det. Du måste också hitta en jävla spark också efter man har tagit en blå lysande spak innan man kan lämna placet. Jag fattar inte hur vi inte kan komma in där. Hur fan vet du att det var typ destructions? Jag hörde någonting slå sönder. Via animation, vad fan menas med det då? Tror det är typ när någonting rör sig. Jag tror nästan det är tre spakar. Jag tror nästan vi måste dra i alla spakarna också. Ja, det går. Du kan ju dra i de två. Ja, de är så nära. Fan, vad ska jag hitta den andra jäveln? Kommer inte ihåg vilket håll den är åt. Det var inte ditåt när jag hittade inte. Den är här. Där. Här är den. Jag drar i min när du drar i din första. Ja. 3, 2, 1, nu. Åh oh, jävlar, han är på mig. Det är öppna, det står inte. Inte? Ja, lustigt.
Jag vet inte hur vad Tremors låter som riktigt. Men det kan ha varit det. Fan, och då är den Necro, fan är den äckligaste av dem alla. Hur får vi? Disturbed 2, så jag vet inte riktigt. Jag vet faktiskt inte hur evidensen har låt. Elektro, ingen jävla aning vad det är. Men vissa evidens måste man ha items för. Disturbed tons. Ingen aning. Sen här, vi har ju ingen sån här där rad detection. Men tänk, ja men tänk, vi har inte testat de här på. Testar vi då? Ja. Men det är bara pengar där inne, det är ingen evidence eller något. Ja. Han är här, han är på oss, han är på oss. För om vi gissar fel på den här jäveln så blir vi instängda också. Det ser ju små prickar i backen. Är det därför jag kan picka upp det? Jag vet inte, jag kan också picka upp någonting, jag vet inte vad det är. Det är det jag tänker till exempel. Nej. Jag har nog inte mycket tid kvar. Men jag kan trycka på research här och sen tar du... Vad förstår du? Fy fan vad är det där? Vad är det då? Du får läsa om de olika. Får du en neckcraft, då måste du gå, alltså du får inte ha något lampa på. Men du måste gå helt kolsvart. Eller research man. Ja. Ja. Du måste gå helt, liksom helt i mörkret måste du gå. Om du inte har mörkersikten, och det har vi inte. Oh. Han dödar dig typ direkt. Han kan dock inte gå, han kan bara TP sig. Jag fattar ingenting. Men alltså det här är ju trash. Vad? De här vissa grejerna förklarar ju inte, du vet. Vad förklarar inte? Men till exempel då... Fan kommer jag tillbaks, evidence. Till exempel det står ju inte, förklarar ingenting om... Nej, man måste lära sig det liksom, hur det fungerar. Det hade ju varit helt annat, du vet. Nu finns det så jävla många. Jo, men vissa kan man inte göra, det är ju... Och radioaktivitet. Jag tror radioaktivitet, radar, elektronik. Nej, elektronik kan man ju säga, det är ju lamporna blinkar. Magnetisk kan man ha item till också. Men tremor, disturbed tombs, reanimation, voices, footsteps. Så kan man ju få... Vad menas med disturbed tombs? Men det är inte vet riktigt. Men vi hittar ju en tomb alltså. Okej, jag måste. Ja, disturbed tomb, jag vet faktiskt inte. Det är det jag tänker, till exempel den som vi öppnar upp och så är det en sån där. Nej, det är lite överallt. Jag ska testa gå en gång. Ja, oh, där var det spiken. Det var inte rätt. Jaha. Var det fotsteg? Står du still? Nej, jag gick lite i då. Jag vill testa på fotsteg. Här var det spiken i alla fall. Jag hör fotsteg typ när du står still. Alltså jag tar ju men... Kan jag bara gå rökt fram tror jag? Jag vet inte om du har tur. Jag hänger med. Fan det är rakt fram, alltså hela vägen rakt fram. Turen är med oss. Vad fan, här kan vi ta ett foto.
location på det. Jaha, man. Ja, och så jävla easy. RNG'n är med oss. Ja, vi får chansen, vi kan inte hitta någon mer levels. Vad har va, här då? Vad är det här som lyser här? Ja, det är en fackla man kan tända. Oh yeah, what the fuck? Okej. Okay. Här har vi inte svaret. Men här ska vi ta kort på, tror jag. Har du bilder kvar? Oj, vad det är pengar. Ta kort på treasuret. Den här då? Ta kort på hela rummet. Nu är jag slut på. Ja. Hur fan missar vi det här? Jag vet inte fan alltså. Vi har ju två jävla grejer kvar vi inte kan göra, för vi ska ta kort på Inner Tomb och ta kort på... Kolla hit då, Ville. Kolla hit. Backa. Screenshot. Nice. Vad är det för någon mission? Oj, bakom dig, bakom dig. Ja, jävlar. Kan han sopa dig? Alltså, jag vet inte om det där är Tremors riktigt, jag vet inte. Jag tror att överallt nu är det den minsta tomen, så det är nog... Jag vill bara veta... Ja, nu du kör, tror jag. Eller? Jag vet, fast. Han blåste ut. Nej, vi får... Jag vill bara veta vad exit-gaten är innan vi gissar. Men till exempel... Det här är de som man ska chansa på. Ja. Jag menar alltså, om vi nu tänker oss då att vi... Om det var Tremor så är det Necrof. Om du trycker på Necrof här och sen på den röda knappen och dörren inte öppnas, då är vi körda. Då är det som GG. Ja, då är vi rippade alltså. Men om det blir rätt så spånar han. Och sen måste man ta sig ut därifrån och akta sig för. Det är chansen på Necrof, det är den äckligaste av dem alla. Och det var fel. Vad händer nu då? Då var det fotsteg då. Ja, nu har han spånat. Nu måste vi ta oss ut. Oj. Tror jag, eller jag vet inte riktigt hur det funkar när de gissar fel. Dörren är stängd. Vad fan ska vi? Här är det någon blå. Ja, den blåa skiten är. Och nu då? Öppna på. Så nu vann vi. Ja, vi fick inte Inner Tomb-grejen, men... Nej. Fick med oss lite gul. Oh, sheesh! Tändes den där blå, du vet, den spånar den fram, du vet. Nej, den spånar. När man öppnar dörren eller failar så spånar den blåa. Måste man hitta den. Okej. Nu då? Ja, nu drar vi. Måste sänka min volym. Fan, vad coolt det. Easy. Det var jävla mycket enklare än man vet. Evidensen alltså. Hur man hittar dem. Mm.